och välkomna till en helt vanlig video på min YouTube-kanal. Idag så gör vi ett betalt reklamsamarbete tillsammans med mina favoriter på Lyko. Och jag skulle vara så här bara, wow, hur många månader har jag jobbat med Lyko i rad? Och sen tänker jag efter och då kommer jag på, hur många år har jag jobbat med Lyko i rad? Ni vet att jag absolut avgudar Lyko. Och idag så ska vi fokusera på skincare on a budget. Idag pratar vi inflationsbeauty och helt enkelt hudvårdsprodukter under 200 kronor som är riktigt bra. Och ni vet att jag har jobbat med Lyko enormt många gånger. Och varje gång de frågar så säger jag ja, för du vet jag älskar att jobba på Lyko. Jobba med Lyko. Jag skulle nog älska att jobba på Lyko också tror jag, men nu gör jag inte det. Jag älskar att jobba med Lyko och ni vet ju också att det är där som jag handlar absolut majoriteten av mina skönhetsprodukter. De har, jag vet inte, tiotusentals, tio miljoner miljarder antal artiklar och märken i sitt sortiment. Och jag älskar att allt som jag nästan behöver finns på Lyko i så många kategorier. De har ju också överdrivet bäst kundtjänst på hela marknaden. Och det hörni, det tar jag gift på. Och idag ska vi alltså fokusera på hudvårdsspektrat. Och alla de här produkterna kostar under 200 spänn utan någon typ av rabattkod eller någonting. Här har vi liksom beauty on a budget alltid. Jag vet att ni precis som mig är oroliga över inflationsläget och huslån och elpriser nu lagom till vintern. Och därför ska jag ge er några riktigt vassa hudvårdstips under 200 spänn. Jag hoppas att ni är taggade på det. Tack Lyko för att ni vill göra den här videon med mig. Och tack snälla att jag får göra lite hudvård. Jag tycker ju att det är så jädrans roligt hörni. Så här kommer några vassa tips under 200 spänn. Cirka 10, 12, 13 stycken. Kommer inte ihåg hur många. Jag var såhär, jag ska göra 10 och sen bara, men den här då och den här då. Jag har i stort sett bara ansikte, jag har en kropp och en fot också som jag tänkte att jag skulle dela med mig ett litet tipsluring om. Nu hoppar vi in i dagens video med Lyko. Okej, så låt oss då hoppa in i hudvårdsgottelådan. Jag tänker att jag börjar med kroppsvården. Det här med kroppsvård är svårt. Ni vet att jag är jättetorr, jag vet att ni är jättetorra. Jag vet att vi bor i Sverige och alla är jättetorra. Och det är så höstigt och blött och stormigt ute nu, så vi behöver alla en bra lotion. Men även om ni vet att jag älskar märken som Sol de Janeiro, de finns på Lyko givetvis om ni vill verkligen splurge, så finns det någonting som liksom alltid funkar. Och jag har använt det sedan jag var ett litet barn. Jag är ifrån ett Nivea-hem. Och jag är ju ifrån Nivea in my heart så att säga. Och det här är en av universums bästa kroppskrämer. Jag har också öppnat, ni vet, Niveas adventskalender och sånt. Då har vi också pratat om hur mycket jag älskar den här. Men idag så förtjänar den här sin egna plats. Och den här finns också om man föredrar, ni vet, en sån flaska, tänk schampoflaska, så finns den här också som det. Jag föredrar bara pumpen för den här brukar stå vid min säng. Och jag beställde, min såg bra krastig ut så jag beställde faktiskt en helt ny för videon. Men det här är alltså Niveas Rich Nourishing Body Lotion. Den har jättemycket härliga saker, mandelolja, cheasmör, vitamin E. Konsistens här, jag har redan smörjt in med den här. Jag smörjde in både mig och Fredrik när jag satt och förberedde inför den här videon. Den här är, som ni ser, den är rik och så, men den är inte jättefet. Och för att vara så här rik som den är, så sjunker den in, alltså den sjunker in direkt i huden. Och den är enormt härlig. Och som sagt, jag pratade om det i Nivea-video. Jag tror att jag pratat om det i flera videor. Ni vet att jag älskar Nivea som sagt. Men doften på Niveas prylar, framförallt den här, ni vet, original, du vet, original, vad fan heter det då? Ni vet, blå burken. Alla luktar så här gott. Oh, om ni undrar varför jag är blåslagen överallt, I'm so sorry, men jag ramlade ju förra veckan. Så jag är lite blåslagen, tur att det inte är i ansiktet. Men det här är en helt sjuk, den här kostar typ 130 spänn för 400 ml. Den är sjukt bra. Och man får också en jättefin lyster om man vill se riktigt så fräsch ut, perfekt på benen innan du ska gå klubba. Då vaknar du upp både mjuk dagen efter och återfuktad, så absolut ljuvlig. Ärligt talat, typ det bästa som finns på marknaden i den här prisklassen. Och ingen, och då menar jag ingen utav er, kan bråka om att den här är grym, för den är totales grymmes. Ska vi då kanske köra rengöringar eller? Nej gud, nu har det helt slått i kvarn. Någonting som jag är jätteglad att kunna meddela i den här videon, det är att L'Aquila, som är Pernilla Wahlgrens märke, finns också numera på Lyko. Och jag har gjort en full recension på L'Aquilas produkter tidigare. Både en första intrycksvideo men också en video där jag pratar om
typ så här hur de var efter typ, jag tror att det var en månad. Och den här älskade jag då, älskar fortfarande, jätteglad att det finns på Lyko så att det är ännu mer lättillgängligt. Men det här är L'Aquila's Silky Soft Foaming Cleanser. Och det här är alltså en supermjuk och återfuktande faktiskt rengöring som passar perfekt för att rengöra ansiktet nu när det blir torrare och buskigare och mörkare ute. Och den här kostar typ 139 kanske 159. Svinbilligt för en sån här stor grej. Och jag älskar att den verkligen är silky och moisturizing. För att trots att den verkligen löddrar, ni vet, att man får den här riktigt rena känslan, så är den väldigt väldigt snäll. Den tar bort smink, jag föredrar en oljerengöring, det vet ni. Men den går absolut, om man bara vill ha en rengöring, så rengör ansiktet två gånger med den här, så kommer du få bort sminket också. Svin trevlig. Och apropå rengöring då, så vill jag börja med att säga att den här är den största jumbo-storleken som jag har. Det här är en av mina mest älskade produkter ever. Och jag har den bara jumbo. Men den som kostar under 200 kronor är normalstorleken. Så det här är en jumbo, det finns en normal som är fullstorlek för under 200 spänn. Men det här är som sagt en enormes burk. Och det här är från Banilla & Co. Det här är deras Clean It Zero Cleansing Balm. Och det här är, jag har som sagt alltid den största storleken hemma, för att jag älskar det här. Det här är mitt absolut, och nu pratar vi absolut favorit cleansing balm. Inte bara på grund av priset, inte bara på Lyko. Nej, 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 det här är min, this is it. Det finns jättemycket bra oljerengöringar där ute. Det finns massor som jag gärna använder. Men om jag inte ska filma, jag ska inte göra någonting speciellt, jag behöver inte rekommendera någonting, jag håller inte på att testa någonting, då går jag alltid till Banilla Co. Cleansing Balm. Den här är alltså Clean It Zero, ni har säkert sett den. Jag vet att den är väldigt omtalad på sociala medier generellt, med all rätt, för den är svinbra. Jag har använt den här, jag vet inte hur många år. Långt innan den fanns i Sverige så har jag beställt den från Gästa eller så. Now it's on Lyko and we don't need to do that anymore. Och den här är helt fantastisk. Ta bort allt smink, vattenfast smink, brynvax, Halloween smink, I don't know man, all of it. Ta den bort. Och den är ljuvlig. Jag har en till rengöring. Jag lovar att den här videon inte bara har rengöringar. Ni vet att jag älskar jättemycket olika rengöringar. Man ska inte prata om en riktig klassiker. Och här är det. Nej men lille vän. Jo men Margareta, för all del, ta bort den tungaste grejen i korgen som står så här på bordet liksom. För då faller ju saker inte ner på golvet eller. Men det här gäller också under 200 spänn. Jag tror att den här kostar 139 kronor för den här 473 milliliters rengöringen. Det är the OG rengöring. Och om du vill ha en effektiv rengöring som bara gör den skiten som den ska, och sen inte ett klagomål till, då är vi på CeraVe. Det här är CeraVes Hydrating Cleanser. Och det här är deras Hydrating Cleanser som är djupt återfuktande. Det är mer av en lotion i konsistensen. Jag vill inte pruta ut här för att jag då måste gå och tvätta av mig. Men den är liksom lite mer som en, som en lotion i konsistensen snarare än en tvål. Och den är jättemjuk och jätteåterfuktande. CeraVe är ju ett sånt här märke, ni vet, som varenda hud, alltså dermatolog, hudläkare och så vidare i hela världen typ rekommenderar. CeraVe är, wow, det är så bra. Förpackningarna är inte svinsexiga, de är inte det. Men det är en sån här grej som funkar. De kommer i flera olika storlekar. Det här är bara jumbo-storleken som jag också alltid har i min gästtoa. Det är där jag ska ställa den här nya, för jag har köpt en ny för den här videon för att kunna visa er. För återigen, mitt exemplar uppe vid toan. Wow, den såg nasty ut. Det är det negativa tycker jag med stora förpackningar. De hinner bli nasty innan man gör slut på dem. Men den här kommer jag då ställa i mitt gästrum, för det här är en sån här cleanser som passar för typ alla. Den har inget parfym i sig, den har massa goa, ni vet, återfuktande ingredienser som ceramider och som bygger upp huder och hyaluronic acid och så, som återfuktar eller binder fukt i huden. Helt döds nice. Så vill ni ha en bra cleanser för en billig prislapp som bara gör det som den ska. Säg att ni har en partner som är såhär, jag tvättar mig inte i ansiktet, får jag sno lite av dig. Och du bara vill köpa en cleanser till dem som bara är så här använd den här, det är en pump. Till dina barn, till din partner, till mamma, till syster, till pappa. Det här är en cleanser som kommer funka. Absolut älskar CeraVe's Hydrating Cleanser. Det var alla cleansers. Jag har faktiskt inte så mycket aktiva produkter i den här. För är det någonting som jag tycker är svårt att hitta riktigt, riktigt billigt och bra, så är det exfolieringar, retinoler och så. Men jag har
två ish som är lite mer aktiva än de andra. Och en utav dem är från ett märke som jag vanligtvis inte rekommenderar asmycket ifrån, och det är The Ordinary. Och jag vill börja med att säga att det är inte för att jag tycker att The Ordinary är dåligt, det är bara att jag tycker att The Ordinary är onödigt svårt. För det första så kom The Ordinary in i en tid där hudvård blev extremt populärt, och även om The Ordinary har sjukt mycket bra produkter, så är det också lite svårt navigerat, att det kan bli för mycket exfolieringar i en rutin och så vidare. Och exfolieringar är precis vad vi ska prata om. Det här är också en OG-produkt som jag har använt, alltså 10, 15 kanske, jag vet inte, flaskor utav. Och det här är deras Lactic Acid 10% plus HA, alltså Hyaluronic Acid. Och det här är en väldigt, väldigt mild rengöring. Man tänker att 10% låter mycket och man bara wow. Det är det här som jag menar med att det är svårt ibland att avgöra som bara konsument eller hudvårds liksom såhär nörd, att åh, vad är mycket, vad är lite. Men Lactic Aciden ifrån The Ordinary är extremt trevlig som en exfoliering. Bara för att den är mild på många så betyder den givetvis inte att den är mild för alla. Och jag tycker verkligen att du inte behöver hålla på med exfolieringen först du är lite äldre. Nu menar inte jag att du behöver vara 45 för att börja fnösa bort död hud i ansiktet, men bara, ni vet, kanske inte 12 liksom. Och det här är alltså ett serum, du tar den efter att du har rengjort ansiktet och sen lägger du på exfolieringen, och du behöver inte speciellt mycket, inte en hel pipett utan en droppe eller två kanske. Och det här är alltså en mild exfoliering som gör just det, exfoliera, se till att du får bort orenheter, döda hudceller, och också kommer ge dig glow för att döda hudceller och sånt dullar ner huden lite. Så vill du ha en bra startexfoliering i serumform så är Lactic Aciden ifrån The Ordinary extremt bra. Och jag har en till sak från The Ordinary som inte är exfolierande, men bra nonetheless. En av mina absoluta favorit Hyaluronic Acid, alltså fuktserum. Det här är inte en aktiv produkt, så du behöver inte vara orolig att den krockar med andra produkter och så. Jag vet att man kan bli lite rädd utav acid liksom, men Hyaluronic Acid är alltså en sockermolekyl egentligen som binder fukt till huden. Så smacka på den här efter din toner när du fortfarande är lite fuktig, eller när du fortfarande är lite småfuktig efter rengöring om du inte använder ett ansiktsvatten. Smacka på det på huden, inte speciellt mycket igen. Återigen, du behöver inte en hel pipett som jag ser att många använder. Använd inte heller pipetten på ansiktet, hörni. Droppa i handen eller i luften liksom. Otroligt trevlig Hyaluronic Acid. Och den här, de har flera olika. De har bland annat Marine Hyaluronics också. Men den här är, om ni ser på konsistensen, ganska så slimig. Och personligen så tycker jag jättemycket bättre om det här. Jag kan inte svara på om du kommer göra det om du inte har torr hud. Men Marine Hyaluronics, som är också från The Ordinary, osäker på om den kostar under 200 spänn dock, den här gör absolut det med mycket. Men den är mycket mycket vattnigare, den här är mycket mer slimig, vilket jag föredrar. Speciellt då uppe på en annan fuktgrej så blir det jävligt gött liksom. Och vi har just det, jag har tre stycken ansiktsvatten till och med som jag vill prata om. Två stycken har pratat väldigt mycket om och en har jag pratat ganska mycket om. Vi kan prata om den som jag har pratat om extremt mycket. Den har också varit med i en sån här typ av video innan, men det känns som att vi behöver prata om den här igen. Det här är från det japanska märket Naturi, och det här är deras Hatomugi Skin Conditioner. Ser ni storleken på den här flaskan? Det här är 500 ml. Det här är en av de bästa fuktgivande ansikts blublu som helst. Det är alltså jättevattnig, ser ni? En jättevattnig produkt som lämnar huden superåterfuktad och superlystrig. Lägg ut i handen, klappa in i huden, vänta några sekunder, klappa in ett lager till tills du känns som att huden inte tar åt mer. Och du kommer få en så plumpad, återfuktad hud. Det här är, alltså hela den här flaskan, 500 ml. Och jag vill bara säga att den här som vi ska prata om här, men lille vän, igen slängde ner dem på marken. Vad är det här? Men jag kan bara säga att ansiktsvatten som vi ska prata om här näst är 150 ml och den här är billigare än den. Och den här är bara så jävla sjuk. Om ni behöver fukt, vilket många av er behöver, så titta på Naturis Hatomugi Skin Conditioner. Och nu då när jag rivit saker för andra gången i samma video, så ska vi prata om det här. Det här är antagligen min mest älskade produkt som har kommit ut utav 2023. Det är nämligen Indie Beauties Superfood Hydrating Toner. Och den här tonen är ganska annorlunda mot Hatomugi. Det här är nämligen, jag ska visa konsistensen. Den här är nämligen, trots att det är ett vatten, så är den mycket tjockare den är tjockare i konsistensen än vad till exempel Hatomugi är. Och
och den är mer som en, ja, den är mer som ett serum än en, ett typiskt ansiktsvatten tycker jag. Enormt bra. Här har vi mer fukt och fett i kombination som inte bara ger en sjuk lyster och plumpighet i huden utan bygger också upp huden över tid och bara I love this so much, den här är så bra. Och det står att man ska placera den på torr, rengjord hud. Om jag får säga mitt så, lägg den på fuktig, rengjord hud. Så suger det åt ännu mer fukt i huden. Och den här är absolut ljuvlig. Om jag skulle ha köpt, det är många av mina favoritbarn i den här videon. Men om jag skulle välja en produkt, jag kan inte säga så, så hade jag valt den här, men jag älskar den här i alla fall. Slut på historien. Vi tar sista ansiktsvattnet också. Det här är lite mer av en aktiv produkt, fast den är inte aktiv, den är bara aktiv. Förstår ni? Jag vet inte, jag ska förklara bättre. Men det här är alltså en daily toner, ett dagligt ansiktsvatten med 4% niacinamid, så det är niacinamid som är liksom star of the show här. Den har också hyaluronic acid och kombucha. Men det som den här gör då, det här är alltså glow on brightening toner. Det här är alltså deras lite mer, men den jobbar på spänsten i huden, man får lyster. Och man får inte det här lystet, hej jag är återfuktad lyster, utan hej min hud mår bra lyster. Och det är inte heller, hej jag är precis exfolierad lyster. Och då tänker ni, men Margareta för helvete, hur många olika typer av lyster finns det? Det finns också hej jag är svettig lyster, det är det jag har got going on just nu. Och jag vet inte hur jag ska förklara det bättre, men om ni känner att ni har lite så här lite tilltäppt hud, ni tycker inte att ni någonsin, hur mycket ni än återfuktar, så får ni inte den här plumpiga, smooth huden. Så kan verkligen sån här typ av toner funka, och jag älskar det. Är det någonting som Indie Beauty gör så jävla bra, så är det toner. Jag vet också, jag vet inte, jag är lite osäker på om Lyko kommer få in de här snart, men jag kan också säga det att de har släppt en ny serie nu som heter Calming, och jag har fått testa den ganska länge. Och jag älskar den nya tonen, så om den kommer på Lyko här nu så kan ni grabba den också, kan jag säga. Den är väldigt annorlunda mot den här, den är lugnande och lite så här tjockare, nästan som ett serum i konsistensen, ljuvlig. Men Indie Beauty gör så sjukt, sjukt trevliga toners, ansiktsvatten. En kräm som jag älskar och som inte får tillräckligt mycket hype. Den här har blivit lite återintroducerad i somras, så var det en av mina vänner som var här i somras då, typ en vecka. Och hon hade den här, och jag var såhär bara, gud jag har inte använt den här på så länge. Älskar, det här är alltså K10, det är egentligen Niveas, där är vi tillbaka på Nivea. Det här är egentligen Niveas anti-wrinkle-kräm. Det här är en ny fresh burk som jag beställde inför videon. Det är därför den ser så full ut, men det här är liksom en väldigt, väldigt rik kräm som ska jobba anti-age-igt, och det funkar superbra. De har också otroligt mycket forskning på sin Q10-serie ska jag säga. Men jag som är torr älskar den här rika formulan som inte är för fet. Absolut ljuvlig. Skitbra kräm. Nivea gör ju extremt bra produkter. Punkt. Jag har ju då en sak till kroppen som inte direkt är ansiktshudvård, och det är för att jag tror inte att jag har pratat om den här någon gång på min YouTube-kanal än, kanske förbifarten i någon vlogg eller så. Men det här är från CCS, deras Cracked Heel Repair. Och om ni följer mig på Instagram så har ni garanterat sett när jag har pratat om den här, för jag har pratat om den här väldigt mycket. Jag har ju haft sjuka hälsbrickor, alltså vi snackar, jag har fått in hela fucking nageln i hälsbrickorna, och jag har haft så ont i flera år. Och det här är den bästa krämen som jag testat, mina hälsbrickor är obefintliga. Helt ljuvliga, 10 utav 10. Den här är så bra. Behöver ni en bra fotkräm så är den här allting. Den har saker som det här kan inte jag säga i huvudet. Den har alltså extremt hög halt karbamid, 25%, det är så himla mycket. Om ni någonsin har varit ett eksembarn som jag är och har varit, så vet ni att det är sjukt mycket. Den har också mjölksyra med 4 funktioner i 1, exfolierar, mjukgör, återfuktar och stärker hudbarriären. Och den här är så bra, man kan använda den alltid förutom när man har öppna sår. Så jag fick liksom smörja som satan några dagar med någonting annat, till exempel Nivea-krämen, så att de mjukgjorde så mycket att såren gick igen, alltså själva blodsåren, förstår ni vad jag menar, inte själva hälsbrickorna. Och sen körde jag över nätterna i typ en vecka med strumpor, och simsalabim, nu bara smörjer jag, precis när jag smörjer min övriga kropp så smörjer jag med den här på fötterna, och mina hälsbrickor är bortblåsta, så jävla bra. Den sista produkten är någonting som vi allihopa borde ha i våra badrumsskåp, och det är
finns verkligen anledning till det. Det är i alla fall Cica Plast ifrån La Roche-Posay. Det här är inte bara en fantastisk kräm över hela ansiktet om du är torr, har torrfläckar och så, utan det här är typ den bästa multitask-krämen. Har du torra läppar, smörj dig med Cica Plast. Har du eksem, smörj med Cica Plast. Har du PD, smörj med Cica Plast. Har du torra armbågar, smörj med Cica Plast. Torra fingrar, Cica Plast. Har du bränt dig, Cica Plast. Har du ett R, Cica Plast. Alltså det finns ingenting som Cica Plast inte funkar. Den är otroligt fet och härlig. Och Cica Plasten ifrån La Roche-Posay är liksom ett balm. Det är en ganska fet produkt, eller en väldigt fet produkt, som har funnits around for ages. Och den har så mycket härliga ingredienser, men framförallt så har den både pantenol och andra saker som verkligen bygger upp huden. Och den heter ju då Cica Plast Balm B5 Plus Soothing Recovery Balm, till alla hudtyper med försvagad eller irriterad hud, skadad hudbarriär, för mycket retinol, varit på en hudvårdsbehandling, kommer in, du vet, ungarna har ont i knäna för de är torra. Alltså, Cica Plast. Så är det med det, nu ska jag inte tjata mer om det. Och där hörni, så har ni en uppsjö utav hudvårdsprodukter som finns hos Lyko under 200 spänn som kommer tillsammans med mig att ta igenom den här inflationsbubblan vi är i nu. Och jag hoppas att det hjälper er någonting. Alla sakerna finns som sagt på Lyko. Tack igen Lyko för att ni vill fortsätta jobba med mig. Ni vet att ni är mina absolut boost. Och om ni undrar förresten, så har jag också lagt ut idag på Instagram en liten reel med när jag unboxar Lyko Lovables, som är Lykos senaste typ sån här mystery box, eller inte mystery box, men ni vet, typ som en box man kan köpa. Den kostar 549 och är värd över 3300 spänn. Jag kan länka det Instagram inlägget här nedanför om ni är sugna på att se det. Tack för att ni kikade idag. Och som sagt, glöm inte bort att kika in hos Lyko. Jag lämnar lite länkar här nedanför. Och så glöm inte bort, de har smink, hudvård, hårvård, sex och samlevnad, massor utav roliga saker på Lyko. Så kika in där om ni behöver handla något. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.